Idag så skapar varje person ungefär 500 kilo sopor varje år. För lika många år sedan, alltså 500 år sedan på medeltiden, då skapade vi inga sopor alls. Det fanns ju inte plast, läskburkar, schampoförpackningar eller tidningar. Och bajs, det tänker jag också på ibland. Förr i tiden så bajsade man direkt i naturen. Tänk om vi skulle göra det nu också. Då skulle vi nog kanske inte kunna dricka vårt vatten i kranen. Och rent vatten, det har vi för att vi jobbar så hårt med att hantera våra sopor, avfall och annat. Jag undrar om alla förstår det. Är det inte så att vi måste tänka efter hur vi slänger sopor och vad vi spolar ner? Den här världen är ju den enda vi har. Är vi inte alla nyfikna på hur det fungerar? Det här borde vi ta reda på. Men hur då? Hur ska vi göra då? Vi åker runt och kollar. Ja. Följer ni med? Absolut. Okej, vi åker. Ja. Hallå där! Är inte ni nyfikna på vad bajset tar vägen? Jag är skitnyfiken. Ja, men ska vi inte ta reda på det då? Vad händer? Kom igen då, så kollar vi. In i bilen nu. Jag tog med en påse med lite saker som vi kan lägga här. Nu är vi på en återvinningsstation. Och ni ser plastförpackningar, pappersförpackningar, tidningar, glas. Både färgat och ofärgat glas. Vad är det? Plåt? Plast. Är det säkert? Ja. Okej. Läs. Plast. Jättebra. Kan man lägga den i plast? Ett batteri? Nej, inte så bra. När man köper nya batteri lämnar man det gamla i affären. Och kan man lägga det i soporna hemma? Nej. Varför? Farligt avfall. Ja. Men vad skulle hända om man inte lämnar dem när man köper nya? Då händer det här. Lampan innehåller kvicksilver. Den går sönder. Och sen kanske det regnar på soporna. Då kommer kvicksilvret ut i marken. Glöm inte, aldrig lägga glödlampor i soppåsen. Aldrig lägga elektronik i soppåsen. Inte i soppåsen. Och inte batterier. Att gå hit, då får man en liten promenad också. Och så gör man också en stor nytta för naturen. Tyvärr så kommer en del saker som inte ska vara här, kommer också. Resväskan, knappast en förpackning, nej. Det här är ingen metallförpackning. Nej. Det är metall, men det ska inte vara här. Nej. Fotbollen är ingen saftflaska. Nej, det är ingen förpackning, det är ju så. Var tror ni det här ska då? Björnhyttan. Återvinningscentralen, ja precis. Okej. Ska vi åka till Björnhyttan och titta? Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Bra. So I'm never gonna let you go. I'll hold you forever. Oh baby, I'ma let you know that we belong together. We belong together. Ja, nu är vi på återvinningscentralen. Här tar vi emot nästan precis allting från hushållet, från hemmet. Och faktiskt lite till från företag också. Här måste man sortera, såklart. Ett exempel, wellpapp. Gammal wellpapp. Vad tror ni man gör med gammal wellpapp? Ny papp, precis. Vad gör man av plast då? Gammal plast? Ny plast. Såklart man gör, eller hur? Och det kan man komma ihåg. För att göra 1 kilo ny plast, alltså spriljuttans ny plast, så går det åt 1 liter råolja. Men om man ska göra ny plast av gammal plast, då går det inte åt någon råolja. Det här är jättesmart att göra så här. Att ta reda på saker. Och det handlar ju om återvinning. I'm never gonna let you go. I'll hold you forever. Oh baby, I'ma let you know we belong together.
Stora saker, ni vet, stolar, sängar, borden vi sitter och äter vid och sofforna. Hjälper ni mig att lyfta i den? Kom då. Hjälps du här då? Ja, då säger vi hej till soffan nu då. Hej då. Hej då! Jag tycker det är jätteviktigt med en sån här återvinningscentral för det är bra att återvinna saker och man tjänar mycket på det. Speciellt alltså våra jorden och sånt tjänar grymt mycket på det. I like the way they're splitting the things, like the materials. And I think it's smart. And also it's not only the job for only the people who works here. It's our job. It's for each person of us to help with maybe saving the earth. And we can use stuff again and again and again. And some materials, we can use it like forever. So this is, I think, super smart. Jag har stannat här. Det här är glasflaskor och glasburkar. Hur många gånger kan den flaskan bli en ny flaska? Gissa! 7. 1. 7, 1. Maybe forever. Winner! Forever, that's right. Du kan göra nya flaskor och gamla flaskor hur länge som helst. Dina barn kan, och deras barn. Inga problem. Om vi slänger den rätt. Alltså. Det här är en pumpstation. Det låter ju mystiskt, men här pumpar vi vattnet från hushållen, från köken. Och det är här det kan hända. Det är här det blir problem också. Ska vi gå in och titta får ni se? Ja. Försiktigt bara. Här kommer vattnet. Vi pumpar runt det för att pumpa det till ett reningsverk. Men ibland blir det stopp här. Det är oljan, det är fettet från köket. Man har friterat, man har ätit gott. Och så tänker man inte och så häller man oljan i avloppet. Här nere så har vi stora klumpar med fett och olja. Och när det blir många klumpar så här så till slut så blir avloppsröret mindre och mindre och mindre. Och sen är det stopp. Exakt. Och då har vi ett problem. Då måste vi ner och städa, rensa här. Vi får gräva bort fett. Och sen får vi göra rent och köra bort fettet. Det här är mycket jobb, det kostar mycket pengar. Så tänk på det i köket. Ta fettet i en plastpåse. Eller en petflaska. Lägg det i hushållssoporna. Då slipper vi det här. Och då får vi mycket, mycket bättre ekonomi. Allting fungerar mycket bättre. Tycker det luktar gott? Vi går ut. Men här börjar vattnet sin resa från avloppet och till det vi kan dricka. Det kommer in smutsigt vatten. Det vi har spolat på toaletten, det vi har tvättat oss i, det vi har diskat ur kastrullerna med. Kommer in här. Can we flush anything in the toilet? Det är inte tillåtet. And it's not good. Absolut. It's very, very bad for the system to flush anything else but toilet paper. Det förstör systemet. Det blir stopp i avloppet. Ska vi gå och titta? Ja. Okay. Så, ni kan ställa er där. Här kommer allt vatten. Det finns 6 stycken reningsverk i Ludvika. Det här är ett av dem. Här kommer allt vatten från det här området. Och vattnet som kommer in, det är ju toapapper och det är bajs och det är jättemycket. Det som är stort, alltså papper och sånt och kanske trasor, tygtrasor eller om du har tappat din mobil här eller du har tappat din klocka här, det fastnar här. Det här är inte så trevligt. Vill ni titta? Ja. Så ser det ut. Inte så bra. Okej. Allt stort fastnar här. Nu går vi in dit.
Ja, ni ser själva. Nu är det värsta, det stora är borta. Och det här är vatten. Men det är inte bara vatten. Skulle ni vilja bada här, någon av er? Nej, inte jag heller. Jag skulle inte tro det. Men så här fortsätter det. Det är filter för filter för filter. Vi ska gå bort och titta. Där kommer vattnet till slut att bli perfekt. Här sjunker stora saker till botten. Kommer ni ihåg det? Oljan. Smöret, oljan när man har friterat pommes frites. När oljan är kall häller man i det där. Sätter på korken, stoppar den i soppåsen. Kommer ni ihåg jag pratade om det? Då blir det inte så. Okej. Ska vi gå vidare? Det här vattnet rör sig hela tiden. Och nu tillsätter man luft och man tillsätter kalk och en massa saker så att vattnet blir rent. Det blir renare och renare för varje steg, för varje filter man passerar. Så här ser vattnet ut nu. Det här kan man dricka. Men vi gör inte det. Utan Smakar det? Nej, äckligt? det här är ganska rent. Det är ungefär som sjövatten. Inte så farligt. Det här vattnet tar vi prov på nu och testar så att vi får bort allting. Kommer ni ihåg? Grovfilter. Rent vatten. Actually, I did not know that before. Today we saw where does the water go. I did not expect that we use all the water again and again and again. And this is great because you feel like nothing going to be waste. Alltså jag tycker det är bra utav att liksom det här finns. För att det är otroligt viktigt att man återvinner allting. För vi har ju inte hur mycket grejer som helst på jorden. Då är det viktigt att man återvinner, till exempel som det blev vatten. Och lika som man tar till Björnhyttan sen. Så det är viktigt att allting återvinns. Eller kan användas igen. Lasse, vill du ha mineralvatten? Du Tilda, jag har faktiskt med mig den här. Vad är det för märke? Det här är mitt eget. Det är Lasses Kranaqua. Det är vanligt kranvatten. Är det sant? Det är jättegott. Alltså, det är så här. Vi i Sverige ligger på topp vad det gäller rent dricksvatten. Ska vi inte ta reda på varför vi har så bra vatten? Okej. Ja, men då åker vi. Nu är vi vid vattenverket. Det här är det viktigaste i hela samhället. Alltså vatten är vår största tillgång och det viktigaste. Vi måste vara rädda om vårt vatten. Det här är ett vattenverk. Jag tycker det här är som en skatt för hela samhället, för oss allihopa. Här, långt ner i marken, så finns det grundvatten. Det är ganska rent, men vi gör det ändå bättre här på vattenverket. Vi pumpar upp vattnet dit, till det här filtret. Det är första filtret. Där försvinner järn och mangan, alltså mineraler. De är inte farliga kanske, men de smakar inte så bra. De kan ge vattnet lite färg när man tittar på det. Ska vi gå och titta? Ja. Kom då. Every time you go away, I never wanna say Här kommer grundvattnet upp. Pumpar vi upp vattnet och så kommer det här. Känn vad kallt det är. Grundvattnet är kallt. Sen går det ner här. Sen går det till nästa filter här borta. Vad är det här för någonting? Det var bra att du frågar. Det här är ett filter. Och här fastnar mineraler. Järn och mangan. Om ni tittar så här, det ser ut som rost. Det är inte farligt, men vi tar bort det. Ja. Det är snyggare. Det är ett klarare vatten. Hur mycket vatten pumpas det upp här? Om du dricker 23 glas vatten i sekunden, Ja. så mycket är det. Oj. 24 timmar. Det går ju inte. Man skulle bli bra kissnödig, eller hur? Alltså jag använder vatten varje dag. Jag dricker vatten och jag tvättar händerna med vatten och i toan och duschen och allting. Och det är värsta lyxen. Man tänker inte på att allt det här behöver göras för att jag ska få vatten. Titta. Kallt vatten. Och nu börjar det bli ganska rent. Härifrån, här sugs vattnet ner och pumpas till nästa filter, sandfiltret. Där det renas
lite mera. Ska vi titta på nästa? Ja, det är bra. Ja, kom då. Det här är filter nummer 2. Det här är en speciell sand och ni ser vattnet kommer upp där och då tillsätter man luft och sen så sjunker vattnet genom den här sandbädden och sen går det ner i grundvattnet igen och så pumpar man upp det och sen går vattnet in i vattenverket. Så nu börjar vattnet, när det har sjunkit ner, nu börjar det bli riktigt, riktigt, riktigt bra. Ska vi gå och titta där också? Ja. Bra, då går vi och tittar. Kom då. Nu har vi tittat på alla hur det går till. Filtrerna, vattnet kommer, pumpas in, pumpas ner och pumpas upp. Alltså det är ganska komplicerat. Men resultatet, sen går det in genom huset. Här har vi resultatet. Jag har tagit med mig en flaska. Jag ska fylla den. Ja, visst är det fantastiskt, eller hur? Det här är det vi lever av. Utan vatten, ingenting. Skönt, eller hur? Det har varit en fantastisk resa, eller hur? Nu har vi tagit reda på hur det fungerar. Och ni har varit så duktiga. Vatten? Jag har lärt mig så mycket mer än vad jag kunde innan. Ja, det är jag. Visst är det lite spännande att ta reda på? Ja, verkligen. Har ni lärt er någonting också? Alla? Jättemycket. Okej! Skål! Det här gjorde vi kanon. Det här kan vi vara stolta över.